Okej? Hallå allihopa! Jag vill att ni ställer er upp och ställer er på ett led. Kom igen! Vi ska ha en tävling här. Alla med? Kom igen, lägg undan väskorna. Kom här. Okej? Ni ska springa ett lopp allihopa här. Och tävla. Om den här. En tusenlapp. Den som vinner det här loppet får tusenlappen. Är ni med? Ja. Okej, bra. Men innan vi sätter igång och springer så kommer jag säga några påståenden. Om något av de här påståendena jag säger stämmer in på er, då får ni ta två steg framåt. Men om det inte stämmer in på er, då vill jag att ni står kvar precis där ni är. Okej, är ni med? Alla förstått? Ja. Bra, okej, då kör vi. Okej. Ta två steg fram. Om ni har föräldrar som fortfarande bor ihop. Ta två steg fram om ni har växt upp i en trygg miljö med en trygg familj. Ta två steg fram om ni har fått hjälp med era läxor hemma. Ta två steg fram om du aldrig behövt oroa dig för att pengarna på din mobiltelefon ska ta slut. Ta två steg fram om du har föräldrar som har gått på universitet eller högskola. Ta två steg fram om du aldrig behövt lägga dig hungrig. Ta två steg fram om du aldrig behövt avstå från en fritidsaktivitet som du har, bara för att ni inte har råd. Ta två steg fram om du är född här i Sverige. Ta två steg fram om du aldrig skulle tveka att ringa polisen om du behövde hjälp. Okej? Okay. Jag vill att alla som står här fram tar och vänder er om och tittar. Inget av de påståendena jag har sagt har någonting med prestation att göra. Det handlar inte om vilka beslut ni har tagit. Men ni som står här fram, ni har ju mycket större chans att vinna den här tusenlappen än ni här bak, eller hur? Om det här var en rättvis tävling och alla började på samma startlinje, kan jag garantera er att någon av er som står här längst bak skulle kunna vinna det här. Men som sagt, det är för att ni har ett försprång som troligen någon av er här fram kommer vinna det här. Okej? Okay. Då kör vi då. Klara? Färdiga? Spring!